Hej, och vad roligt att ni har hittat hit igen. Ja, Glamping Explorer. Ja. Sista veckan, eller sista dagarna är räknade nu inför resan. Verkligen, och vi har ju lite, vi ska pilla med filmen också. Vet ni, nu ska vi äntligen iväg och prova madrasser och känna liksom, vad passar bäst för madrass i våran plåtis? Ja, det ska bli jädrigt gött att få byta med, ja. Tycker jag. Det känns som en rejält bra uppgradering. Mm, verkligen. Så det ska vi i denna veckan, och vi tänkte att ni ska få vara med och kolla och se vad det blir och vad vi väljer. Ja, det ska bli skit. Så kan man inte säga. Det ska bli underbart. Ja. Men vi ska faktiskt slänga ut de gamla madrasserna. Ja. Det ska vi förbereda nu. Mm. Och sen drar vi, och så ska vi hitta något mysigt ställe och campa på också. Kanske vi drar till Ulricehamn, för det var länge sedan vi var, och där har vi varit väldigt mycket genom åren. Det finns ju även skidbacken i Ulricehamn, man kan ju stå vid det någonstans, eller så står vi inne i stan och de har sina ställplatser. Så det finns mycket kul. Det finns mycket kul. Så häng på! Då är det dags. Då är det dags. Röj ut. Men vi slänger väl ut alla de här där kuddarna och det, eller? Nej, det vill jag inte. Här har ju vi jackor och grejer. Ja, men det vet alla. Ja. Okej, då kör vi. Vet ni? Här hade jag gömt, under min madrass hade jag gömt en tvättkorg. Man får väl vara lite fiffig. Det är klart, va? Lite sådana här hemliga gömmer är inte dumt. Men Jeanette, nu har vi ju tagit ut bäddmadrasserna. Men vad tycker vi om de här egentligen? Jag tycker att de håller inte standarden. Ut med dem. Ut med dem. Ut med dem. Vi köper nu. Okej, men då så. Ja. Då är det tomt. Då är det tomt. Och vi är redo för att dra upp och testa madrasser. Jajamän, det ska bli så gött. Ja. Det ska bli så gött. Nu var det dags att montera den här lilla säkerhetsvajen. Som vi tänkte när vi ska sova och känna oss lite säkra här inne. Vi har ju låset här utanför, tulelåset. Men jag ska försöka få under en liten variant här. Ja, vi ska testa, men jag ska filma lite och så får ni se under resan. Leda, va? Ja, det är det att jag får kanske göra det här hålet lite större på den här. Den. Men det gör jag lätt, för jag har med mig borr. Så jag fixar det. Mm. See you later, alligator. Mm. Nah. Bara den funkar som den ska här nu. Mm. Den är ju inte vägen eller någonting. Vad är det jag menar? Den är ju inte vägen eller någonting. Nej. Ja, men då ska jag visa er hur jag har tänkt nästa grej. Mm. Så Jeanette, ställer du det där så ska jag... Hur fan blev det? Fastnade den där, eller? Ja, den fastnade, ja. Så. Nu är den lös. Ja. Ska ju den vara... Om jag gör den alldeles för lång så får vi kapa den sen igen. Mm. Bättre än för kort.
Den är inbrottssäker du. Så. Mm. Lägger jag den där. Lägger jag in den. Vajern i någonstans. Lägg den i kassa så länge. Spännande. Det här, då köpte jag en sån här vajer. Jag tror jag köpte den på Hornbach. Eller, den är plastförsedd så att den inte ligger och skadar någonting. Och så har jag två såna här. Jag har sett en karbinhake där. Och så. Här vid säkerhetsbältet kommer jag trä den. Den här vajen då. Ska jag stänga till den? Ja, gör det. Efter en svettig stund med lite hjälp av min älskling så lite riktlinjer hur jag ska lägga upp jobbet, hur jag ska fixa det. Men lite support. Ja, verkligen. Hade inte du varit med så hade jag nog slängt något i. Ja, vi tar det en annan dag. Men så här gjorde jag. Jag satte ju den först i den skruven, men jag tyckte inte det blev så snyggt, för då skulle nämligen vajen gå hela vägen upp dit. Så jag skruvade loss denna, satte den under där. En vajer med två såna här. Jag har tejpat här lite för jag vill inte att det ska ligga och skava. Och så har jag dratt den runt säkerhetsbältshållaren här. Så nu ska vi se här då. Ja, längre än så går det inte att komma in. Det jag tänker, jag ska byta den till en lite mindre sådan. Men, ja. Det blir lite jobbigare för dem och det känns tryggare för oss när vi friparkerar och frikampar. Det var la käckt va? Då fick ju ni hänga med på den här lösningen. Man kan köpa ett sånt här kit. Kostar 70 euro eller något. Jag har köpt vajen för 130 kronor på Hornbach. Och en karbinhake för 20-30 spänn. De här ugglorna. Så jag tror att detta har kostat under 200 kronor. Det finns färdigt kit för 700 kronor. Men det här... Jag är nöjd. Det blir bra. Det funkar. Det är halt. Ja, vi får ta andra vägen. Har man okej? Ja. Packa väskor ut. Jajamän. Låsa. Ja. Ja. Så. Broddar av. Jajamän. Nu är det riktigt, riktigt lurigt väder. Men vi måste ju iväg nu idag såklart. Vi har ju en tid upp oss. Vi har ju bokat tid. Vi har bokat tid hos Svensk Madrassdesign. Så det finns ingen rast och ingen ro. Det är bara att köra riktigt försiktigt. Ja, det måste. Ja, fy sjutton. Bara vi kommer ut på fina vägen så ska det nog vara bra. Okej, då packar vi in. Ja, då lämnar vi skogen, Arling. Jajamän. Härliga ljus vi har med. Ja, de är jag jättenöjd med. Men det är ju isgata. Ja, det är tur att det är mycket grus och att vi har blåt. Sen har inte husbilen. Ja. Men det är lite vackert ändå. Det är nollgradigt så det är sådär förädiskt. Här kör vi i Ulricehamn nu. Kör förbi skidbacken här uppe. Bakom McDonalds-skylten här. Vi ser om det går att zooma lite. Ser ni? Det är snö i backen. Här finns någon ställplats ganska nära hör. Ja. Jag tror det. Skitstad någonstans. Ja, det blir inga skidor för oss idag i alla fall. Nej, det blir det inte.
Nej, det blir det inte. Men sportlovet håller på redan. Eller? Ja, det är nog faktiskt så. En vecka 7 brukar det vara. Jag har inte en aning om det för vecka. Nej, inte jag heller. Men det hade varit roligt. Ja, jag blir nästan sugen nu. Ganska lagom backe för mig, tror jag i alla fall. Ja, men det är roligt för alla barn och... Ja. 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 Det är lite regn också i luften, så det är ju lite tråkigt för oss. Men vi får väl se vad vi ska sova i natt sen. Kommit hit. Nu ska vi ju testa madrasserna. Vi har ju fått boka tid och vi ska ju få en genomgång vad det finns för läckra grejer här och vilka olika vad heter det nu? Nu får vi ju prata med ägaren här. Hej! Hej och välkomna. Tack! Ja, resomadrasser, bäddmadrasser vi gör till husbilar, husvagnar. Ja. Även båtar faktiskt. Ja. Men båtar är lite trixigare. Så det går att få precis vad man vill. Du kan få en riktig säng i din bil. För du designar och formsyr liksom madrasser både till alla egentligen mobila fordon kan man väl säga då? Ja, som de ska vara. Mm. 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 För det är ju konstiga vinklar och vrår på allt möjligt. Vad spännande. Alla är olika. Ja, eller hur? Ja. Men, och vi är olika tjocka och smala och tunna och allting också. Ja, fast de flesta brukar ju bara ta en bäddmadrass och lägga på det befintliga som man har. Mm. Bara det gör ju hur mycket som helst. Ja, just det. Ja, så det är lättare att bädda också dessutom. Ja. Än att bara ha den här stumma skummen som man har i en bil. Mm. Vad ska vi tänka på nu då? Ja, det, när det är bäddmadrasser så har jag... Egentligen tre olika tjocklekar då. Ja. Och det är hur god ytkänsla vill man ha. Och den tunnaste här 5 cm har lite stummare skum i sig. Ja. Sen har jag mittenmadrass. Väldigt, väldigt mycket mjukare skum än den första. Och så har den tjocka. Okay. Och då är den, om man tittar här igenom, om man, lite sådana här småprover då. Mm. Den tjocka då. Den har tjock lager extra fibervarv runt så att den är mer fluffig mjuk då. Ja. Medan mittenmadrassen, den är bara sol. Ja, okej. Okay. Ja. Men det är ändå samma mjuka skum i den. Då, så att det är, allting är väldigt luftigt. Mm. Och lätt. Det får man tänka på. Ja, just det. Ja, just det. Det får inte väga för det mycket. Det får inte väga mycket. Så är bäddmadrasserna då. Och det är ju lite hur, och när det gäller resormadrasser så har jag det i tre olika hårdheter också då. Är det de här hela själva? Det är resormadrassen då. Ja. Och då har jag ju medium och jag har fast och jag har extra fast. Mm. Så det får man ju kombinera vilken bäddmadrass man tycker är bäst till hårdheten också. Ja, okej. Okay. Ja. Sen är det många som tänker, åh det får inte bli så högt, det går upp i fönstret och så vidare. Ja, just det. Så det är ju sånt. Det får man ju också tänka på. Ja. Ja. Så man kan inte få allt. Nej, förstår. Men Janne, du vet ju, för du har ju husbil själv också, så du... Ja. Så ja, det ska bara vara gott. Ja, det ska bara vara gott. Och, ja, så då ska man liksom prova sig fram. Då får man prova sig fram hur man vill ha. Då får man ju först komma fram till vilken hårdhet som är godast, som man tycker om. Mm. Och det är ju lite med vikt också. Mm. Ju tyngre du är, desto fastare. Men man kan ju ändå lägga en mjuk bäddmadrass på om man vill och så vidare. Så att om man vill ha en hårdare säng. Mm. Så att det kombinationerna är, finns oändliga. Kombinationer finns jättemycket. Ja. Ja. Men vad ska du tänka på om jag vill ha, om jag säger att jag testar den här då? Ja. Hur ska man liksom känna hur man ligger rätt
En pocket är limmad, den här påsen där spiralen ligger är limmad med varandra, så sätter man sig på ett ställe så åker bara den ner, så att även om den är fast så blir den ju mjuk där du sitter. Du flyter ut på ett annat sätt när du ligger i den. Ja. Mm. Så fungerar ju det. Och det är ju samma som du har i en säng hemma. Den gör ju, därför jag gör en sån här väldigt, väldigt låg. Så att den passar i husvagnar och husbilar. Jag kan säga att jag ligger ju jävligt. Ja visst gör du. Oj. Ja. Och sen kan man ju prova med andra bäddmarasser. Ja. Om man gillar den hårdheten så kan man testa andra bäddmarasser. Om du vill ha ännu mjukare. Ja, då tar vi väl en sväng ut i fabriken. Ja, vi vill se hur allting går till vägen. Är du? Vi gör ju vanliga sängar också. Det är därför jag kan göra sängar till husvagnar. Ja. Det var så det hela började kanske. Det var så det hela började, för jag har sängar hela livet. Ja, då kommer vi in här i tomteverkstan. Om du tittar där till exempel, där har jag bara mallar till husvagnar, husbilar, hur mycket som helst. Så allt detta är liksom... Det är mallar. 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 På snäddningar och... Så har du bara en sån här till exempel. Så är du då... Ja, själva snedden. Detta är en kabel då. Wow. Ja. Oj. Läckert. Så om man ringer hit och när man vill boka någonting så har du oftast kanske en mall redan för en viss bil? Och... Jag har koll på 3215 fordon i dagsläget. Det var inte dåligt. Det är klockret här. Så det är många jag har, men det finns fortfarande sådana som jag inte har. Det finns fortfarande modeller som jag har missat. Ja. Men vad gör man då? Då kommer man hit och får... Då kan man komma hit och så mäter jag upp den. Och bokar man tid så gör jag ju, om det är bara bäddmar, så gör jag den på en och en halv timme ungefär. Fantastiskt. Mm. Så det är... Ja. Vill man då ha en hel pocket också då till den, då tar det hela dagen. Ja. Mm. Då får man komma på morgonen och så får man komma och hämta dem på eftermiddagen. Ja, det förstår man ju. Det är ju gediget hantverk. Ja, det är ett hantverk. Ja. Men spännande. Ja, så här. Där hade du en stor rulle. Här är själva tyget bara så jag klipper och... Ja. Mm. Och så har vi Fredrika här som sitter och syr ihop allt. Hej. Här jobbas det flitigt, ja. Kan vi gå in och titta hur vi är ännu igen? Vi gör ju sängar som sagt, var vi limmar ju allting. Så här är... Här ligger spiralsystemet inlimmat färdigt. Det är tre stycken här som ligger på hög. Okej. Okay. Ja. Ja. När det gäller träramar och grejer till själva sängar så köper vi det färdigfrästa. Och så tar vi ju och sätter ihop vilken storlek som helst. Ja, just det. Ja. Vi kan ju precis vilken storlek som helst. Ja, det är ju helt... Och allt är ju handgjort, så är det inga liner. Utan nej. Då kan man ju få precis vad som helst. Verkligen helt måttbeställt, ja. Och här ligger ännu mer. Och här är ju då till en timer. Då ser man rundningen. Ja. Så det går ju att få precis hur som helst. Vad kul att få se det här på baksidan också. Och hur ni gör dem och... Ja. Toppen, gör vi. Jag var tvungen att göra ett syrum till. Och det var under pandemin faktiskt, så smällde det till så jag hann inte. Då blev det nästan, hade jag nästan 8 veckors leveranstid, så jag var tvungen att öka takten och skaffa mera maskiner och mera personal. Men när det hela började du helt själv? Ja. Ja. Så du gjorde alla moment själv? Ja. Ja. Jag började just med husvagn och husbil för 10 år sedan ungefär. Ja. Och då var jag helt själv. Och den kurvan har egentligen gått? Den har gått så. Ja. Ja. Folk kräver lite mer komfort i sina mobila... Det gör de, det kan man säga. Och jag har folk som kommer med helt nya bilar och allting. Ja.
Och bara så här, skiten ska ut, jag ska ha riktiga grejer i. Ja, det är helt magiskt. Ja. Och det ska vi också ha nu. Mm. Ja, men det, vi är ju i bilarna mycket mer än vi var kanske för ett antal år sedan. Ja, men jag tänker väl så här, de fabrikanterna som liksom, de lägger inte pengarna på madrasserna. Nej. Utan det är ju så mycket annat de lägger pengarna på. Precis. Men i dagens läge, vi använder ju husbilar, plåtisar, husvagnar mycket mer. Många mer dagar om året. Oja. Så det krävs ju mer. Det krävs mer. Ja. För när du tittar på en husbil så tittar du bara på planlösningen. Ja. För de bryr sig inte om komfort direkt. Nej. Och det är viktigt, för det är många som är ute och hajkar eller går, och man rör ju sig mycket. Ja. Och en god natt sömn. Ja, härligt. Ja. Men då går vi väl ut och provligger. Ja, det ska vi göra. Ja, härligt. Jag kommer att sova som en kung. Legat, eller hur? Vi har testat de olika varianterna. Tjockt, mjukt, medel, fast, alla möjliga grejer. Vad lyckat det? Ja, snacka om att uppgradera sin sovkomfort. Och vi ska ju få nöjet att sova redan ikväll i de nya. Och ni ska få veta imorgon bitti hur gott vi har sovit. Jäklar vad fint. Och så. Titta. Vilken komfort. Och denna. Oj. Oj, det gör inget. Nu åker blommorna. Jajamän, de får jag ta emot här om du vill. Så. Så. Herregud, så maffigt. Det här blir inte bara Grand Hotel. Grand Hotel, ja. Oh. Så. Det glider lite också. Det kan vara halkigt det här, och då är bra tips. Halkskydd för trappor. Ja. Finns på som tejp. Ja, just det. Bygghandeln. Ja, okej. Okay. Så kan man bara lägga på remsen så glider det inte. Det var smart tips. Ja. Det var smart tips. Det är många som har det problemet. Ja. Och sen har vi ju våra mittendelar. De har vi ju liksom, de har vi kvar av dem tidigare. Så de ska vi ju bädda upp här sen. Ja. Ja, nu är... Nu är sängen gittat. Nu är det gjort. Nu är det klart. Ja, du har kämpat på bra med våra madrasser. Vi är så jätteglada för detta. Så... Nu ska det verkligen testas och vi ska iväg och sova i natt. Nu blir det ännu mera nätter i plåtisen. Ja. Nu ska det nästan bli, vad jag blir, det är 30, 60, 90, 120 nätter ska vi ha här nu. Ja. I ett svep. På resan, ja. Ja. Mm. Underbart. Tack så mycket, Janne. Tack ska du ha. Ja. Tackar, tackar. Och... Byt inte bil, för då kommer ni tillbaka. Ja. Vi vet ju vart vi ska i alla fall. När vi, om det skulle vara att man byter. Så är det. Då vet vi vad det finns. Ni är alltid välkomna tillbaka. Tack så mycket. Vet ni vad? När vi ändå är så nära Falköping som vi är nu. Då tänkte vi hoppa in på Falköpings osterita också. Det ska vi verkligen testa. Lite god ost, det är ju riktigt härifrån att de har ju så himla
Falbygdens ost, det är ju jättekänt. Ja. Nej, det är någon sån här liten hushållsost. Nej, nej, nej. Den som står massor olika varianter. När vi är på väg till osterien kom vi ju på att vi förstörde ett utav våra vinglas. Ja, och då passar det ju bra här. Ja, jag undrar om inte jag ska köpa en kardbord. Ja, det kan jag tänka mig. Men hur parkerar människorna här? Det är lite hejsan hoppsan, känns det som. Det är snö, det är ingen som ser rutorna idag. Han har ju ställt sig precis mitt i. Jesus. Har han parkerat? Ja. Nej, det känns som den har åkt iväg, eller? Ja, jag vet inte. Ja, ja. Men då håller vi inne här på Biltema, Jeanette. Ja. Vinglasjakt. Hoppas de har samma nu då. Det bör de ha. Jakten på vinglas. Vinglas. Här är hem. Ja, men är det inte på fritid då? Vinglåsen är väl på fritid? Vinglåsen är väl på fritid? Nej, Jeanette. Nej. Nu får ni rätta mig om jag har fel. Vi skulle gå in och titta bara på ett vinglas. Men det blir aldrig så. Är det bara jag som tycker det är... Nej, jag skojar bara. Ja, vi... Jag tror att det finns på fritid. Men jag kan ha fel. Jag gick ju förbi dem. Ja, vi tar det då. Ja. Och så får jag en korv sen då. Ja, du får hur många korvar du vill. Här kommer min släkt ifrån. Roddetorp. Roddetorp. Jajamän. Storbönna på slätta. Okej. Ja, det var riktiga storbönna alltså. Ja. Jag tror det. Ja, men här finns mycket att se. Här finns väl ställplats och skidbackar och allt möjligt här i Falköping. Ja, runt omkring på slätta. Ja. Ja, men då går vi in. Då går vi in innan vi fryser ihjäl. Oh, vad det var kyligt här. Är det hönor? Ja, eller är inte det töppe? Töppe. Det verkar finnas restaurang och det är ju. Ja. Ja. Vad roligt. Här har vi själva butiken då. Redan börjar provsmaka. Jädrar, vilken god ost. Oj, vad var detta för något? Svejkisk alpost. Ja. Ja, det får vi nog ha en liten bit. Ja. Men nu var det en stor butik här så det är mycket att gå igenom, ser jag. Åh, vilken charkdisk. Då börjar vi så här då. Ja. Vi har ju ett gott vin i plåtisen också. Så. Vin och ost går ju alltid ihop. Det går alltid ihop. Sån här får vi ju ha. Det var ju roligt. Här finns det limoncello, calvados, mörkrom, ostparadiset. Ja, det kan man säga. Och det är en formaggio. Ja. Ja, ni som följer kanalen vet ju att jag gillar lite socker och grejer, så jag tänkte, men jag talar med mig ett gäng då. Det är så gott. Dustar vi lite mjukost också? Färskost.
pepparrot. Mm. Smakar verkligen pepparrot. Får jag smaka? Nu har vi kommit till Ulricehamn och här är sång isgata. Hela fronten är täckt med is. Oh, jag tror inte vi vågar köra en meter till. Vi får nog bo här några dagar. Herregud! Vad säger du, Jeanette? Jag blir förbannad ibland. Varför blir du förbannad? Ja. Lite lunch. Sen lunch. Lunch? Du åt ju korv till lunch idag då. Ja, just det. Det har jag också ätit. Ja. En liten fika. En fika? Ja, vad blir det för fika då? Risifrutti. Men du var sugen på kaffe och en... Propad. Nej, jag får se. Jag tänkte att jag kanske tar den till efterrätten. Men de här var ju livsfarliga. Vilka då? Vi köpte på osterian. Vad smakar? Fröknäcke. Nu har du gjort sönder alla så... Jag har inte gjort det. Jo, du tryckte. Jag har inte tryckt. Det gjorde du. Det är delikata grejer. Fågelmatare. Ser det här nu? Vi kokar kaffe med lilla batteriet. Vi frikampar. Vi får brygga en gång här. Mm. Ja, det var lite fågelmat var det. Mm. Du vill ta kaffe där. Jag kan ta en skvätt. Ja. Ja, lite mys här inne. Mys och... prepping på inställningar. Jag har kopplat tvn med routern då. Så nu har jag laddat ner appar. Så att apparna finns där. För det är ju en smart tv. Mm. Jag har fått lite frågor på den här routern. Ja. Den är ju som sagt ganska många år. För oss. Ja, den har vi haft länge, men det stod ju logga in. Nej, nu är vi inloggade. Så. Ja, men de frågorna, folk har ju frågat vad vi har köpt den och så här. Men vi har ju faktiskt tagit den på vårat Telenor-abonnemang, så la vi till det. Så vi... Har haft den här sedan 2019. Och den har funkat som en riktig lifesaver när vi har varit utomlands. Mm. En grym mottagning. Och vi har aldrig haft några bekymmer. Men nu är den ju betald såklart. Ja, så den, betald, liksom, ja. Den hänger med här. Ja. Jag tror att det finns kanske någon mer modern variant av den. Klart att det finns. Kan man visa den så lite. Kanske lite mörkt här. Men... Jag har lagt en länk. Vi såg att den gick att köpa på eBay. Ja. På videobeskrivningen. Och det är ju så här nu. När vi kommer söderöver. Nu har vi ett Telenor kontantkort med denna som vi kan fylla på. Ja, gigabyte eftersom. I Sverige. Vi har redan ett tvillingkort. Men det sitter fast på våran Oyster Connect. På taket på våran stora husbil. Men så fort vi kommer ner till Spanien så kommer jag gå in till Vodafone och hitta och köpa ett surfkort, simkort. Och så kommer jag ju lägga i det i denna. Men sa du det att nu har vi ett kontantkort som vi har laddat på då? Ja. Så vi kan surfa med den redan nu bara för att testa oss. Bara för att testa. Jag har laddat på några gigabyte här. Så att vi ska klara oss genom Tyskland och Frankrike. Mm. Och det, Telenor har ju så att... Då kan jag ju fylla på med mobilen när det är slut i hela Europa. Och det funkar hela vägen ner då. Mm. Tills vi byter kort. Mm. Det blir lite mer förmånligare när vi kommer ner till Spanien och Portugal och sätter in deras simkort. Ja. Får vi mer för pengarna. Men har ni sett vädret här ute så?
Men det gör inget, för vi hade så gott inne. Vi ska sticka pepparbiff och pepparsåsen. Och göra lite goda champinjoner och kanske någon tomat i omnian, eller vad säger du? Ja. Mm. Jag tänkte grilla ute, men vi hoppar nog det idag, för att det är liksom is. Det regnar is. Briketter och allting är med. Petromaxen ligger där bak och bara väntar. Dinner time. Ja. Yeah. Har vi salt? Det ligger där i den plast. Med rosa kork. Kanske ska jag ha lite lampa där uppe med. Nej. Ja, det ska jag sätta dit. Det har jag en extra. Men det är smart. Jo, bra hjärtat. Bra gumman. Våra uppladdningsbara batterilampor är vi så nöjda med. Hade du en sån där? Mm. Åh, testa för att se hur det blir då. Jo, men jag ska sätta på lite... Jag tänker att vi sätter den... Det blir bra. Mitten här. Ja, ta lite sån korvbara. Ja, jag ska göra det. Typ. Men... Jag kan fixa köttet om du vill. Det blir lite svårt om vi ska stå här samtidigt. Lilla hjärta. Men du tänkte göra det just nu? Ja, men det går ut på 2 sekunder. Okej. Det är bra. Det är bra. Det är jättebra. Nu måste jag gå till. Kolla vad bra det blev. Bra det. Mm. Vad din idé hjärta. Så det hade ju någon extra sån. Så det var ju kanon. De är ju perfekta. Men du. Ja. Du vill ju ta bort de där grejerna. Då tänkte jag att jag kan fixa det. Nej, det gör inte min idé. Vilka då? Nej, jag skulle lagt ner tacktallrikarna här under. Men det gör jag inte. Det kan vi göra sen efter maten. Nej, nu ska jag få ett eget litet bord. Oj, pip, pip, pip. Lite sås. Ja, då ska du få lite sås. Thank you. Vadå, vi är mätta och blåta? Absolut. Det blir jättegott. En god pepparbiff. Det är aldrig fel. Och jag ska säga att pepparsåsen till var svingott. Ja, den var riktigt lyckad. Men, det kanske såg lite konstigt ut för er. Bara champinjoner och tomater och sånt. Men det var verkligen jättegott. Ja, det var svingott. Så vi tänkte att nu är det mörkt och lite... Snökaos. Mm, ute. Så, ja, vi kanske blir kvar här i några dagar. Det har vi inte tid med. Vi hade lite tur, det kom en sån här skott. Det kom inte en traktor och ploga och så flisade han hur mycket som helst. Det är vi tacksamma för. Jag hoppas att det lägger sig precis under snön så att vi får lite bra grepp imorgon när vi ska åka. Men vi tar kväll. Ja. Och... Vi får se vad vädret blir imorgon. Kanske blir det en lite runda här. Hoppas det, för jag vill faktiskt gå ut på den här kallbadsbryggan. Mm. Men vi syns imorgon bitti. Det gör vi. God morgon. God morgon, god morgon. Den här videon är ett betalt samarbete med Svensk Madrassdesign. Ja, vi var där igår.
Vi var där igår och vi sitter nu äntligen i våra underbara madrasser. Vi har ju pratat om de här madrasserna att vi ska byta ut dem flera gånger i flera videor. Men nu har vi äntligen gjort det. Ja. Och det var så fantastiskt när vi kom dit igår. Vi hade ju bokat tid. Och vi blev mottagna utav ägaren Janne där. Han visade oss runt och vi fick prova madrasserna, olika tjocklekar. Fasthet, vad man väger, vad som passar en själv personligen, vad som passar dig bäst. Ja, och det är ju det som är så fantastiskt då, att det, de har ju bäddmadrasser och så har de ju då också en pocketmadrass som de kallas. Så det blir ju nästan som en kontinentalsäng som man har hemma. Verkligen. Alltså det känns så otroligt lyxigt, för att det är ju också så att vi är ju mer ute i våra fordon nu när vi är ute och åker, mer än vad man kanske då gör när man bara är ute på sin semester. De som bygger våra fordon i dagens läge, de lägger inte jättemycket kärlek på madrasserna. De slänger in madrasser för det ska vara madrasser. Men sovkomforten, inte alltid helt bra. Men Janne, han har ju så många tusen olika mallar och som passar så många olika bilar och som passar dig personligen. Det, jag tycker det är så häftigt. Ja, helt otroligt. Ett sånt hantverk. Ja. Och han skräddarsyr ju inte bara för husbilar, plåtisar, mobila fordon, utan även för båtar och andra bäddvarianter. Ja, ja. Husvagnar, allt möjligt. Så jag måste säga att jag var så imponerad. Och ni som inte kanske bor nästgårds, det här ligger mellan Ulricehamn och Falköping. Gå in på deras hemsida och titta. Har ni inte vägarna förbi så är det lätt att ringa Janne eller någon på kontoret. De har flera tusen mallar av olika madrasser till olika fordon. Mm. Inga problem, de skickar över hela Sverige. Från Jokkmokk, Kiruna ner till Ystad. Kan man inte åka så kan man ändå få den här lyxkänslan. Och är det någon som blir sugen på att åka dit, så som Robert sa, ring och boka och så löser sig allting där. Och hälsa från oss såklart. Hälsa från Glamping Explorer. Nu kommer filmen fortsätta, så vi hoppas ni hänger med. Woohoo! Ja, vi hade inte så mycket frukost hemma, älskling, så du får ta vad vi hade. Vi köpte ju fröknäcke och vi köpte inte hela ost. Osterian, alltså det var så mycket ost där. Och när det blir för mycket för dig, då blir det inte bra. Men jag kan inte bestämma mig. Vi köpte en irländsk, någon form av cheddarost. Ja, men ska man göra så som du gör med den då? Jag ska göra så på mitt knäckebröd i alla fall. Och där var också någon annan cheddar. Jag gillar cheddar och det gör du med. Mm, den var jättegod. Men vilket ställe egentligen? Ja. Vi hoppade ju in på Falköpings, vad heter det nu då? Falbygdens ost. Osteria. Mm. Efter vi var på, höll på med våra madrasser. Och jag har aldrig sett ett sånt ställe med så mycket ost. Aldrig. Men det var ju inte bara ost, det var ju kex och det var ju olivoljor och senap. Jag har hört talas om det. Har du? Ja. Ja, det har jag. Men vi har väl liksom aldrig åkt dit. Jag fattar inte att det var så stort. Nej. Men vi går en liten promenad sen, eller? Mm. Nu ska vi se om jag har hela munnen full med mat. Det är jättegott här knäcket. Mm. Så här kan vi baka själva. Men det har du gjort. Ja, men jag har inte gjort det på länge. Nej. Ja, men du har gjort det innan. Mm. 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 Jag bara tugga upp. Vi står ju här i Ulricehamn. Vi sover här i natt. Det är en gratisparkering. Ulricehamn har gratis fältplatser. Ligger nära sjön. Mm. Man ser det. Vi har snöat. Vi trodde nog att vi skulle vara insnöade här när vi vaknade i morse. Men det kom en traktor som har skottat och fräst här för oss. Och vi är väldigt tacksamma för det. Så kommer vi hem. Jag trodde att vi har kommit hem. Alltså. Vi kommer en bit på vägen hem. Vi vet inte. Nej, vi kommer. Vi kanske inte kommer ända hem. På våran
skogsväg. Vi får se. Det får ta några en stund hem. Det får ta den tid det tar. Ska alltid ta den godaste. Ja, det var bra du tog av den. Ja, men jag fick ju inte ta ut den här med. Nej, det får du inte, för den vill jag ha. Vad fan säger du? Ja, den var jävligt god den med. Ja, just det. Men nu är det ju inte många dagar kvar tills vi ska åka. Nej, det är väl en vecka drygt sen drar vi ut. Ja. Men jag har en fråga till er. Vi vill gärna ha in lite tips på goda ställplatser i Tyskland. Vi kör ju av Kielbåten i Kiel. Vi har väl en plan. Vi har ju också pratat mycket om att vi inte har några planer. Men vi har faktiskt en plan ändå. Och det är att komma till Oberlink, va? Mm. Kanske vi har nämnt någon gång. Nej, tror jag inte. Nej. Vi vill hoppa in och kolla där lite. Ja. Jag vet inte. Det är 45 mil från Kiel ner till Oberlink. Kanske inte orkar köra. Nej, jag tror att vi orkar köra rätt. Ja, men efter det då? Vad tar man vägen då? Efter Oberlink. Och det är ju Holland, va? Nederländerna. Mm. Då ska vi ju in igen i Tyskland kanske och ner mot Frankrike. Kom med tips. Bra ställplatser. Skriv i videobeskrivningen eller i kommentarsfältet så kan vi få lite bra tips på vägen. Ställen som vi aldrig har varit på. Någon by sådär, den får ni inte missa. När ni kommer ner i Frankrike, det får ni inte missa. Även om vi har kört jättemycket i Frankrike och även i Tyskland. Det finns alltid pärlor som man har missat. Mm. Vädret kanske inte är med oss, men i södra Tyskland så fick vi ju se andra. Det var ju påskliljorna och det var lite grönt gräs. Och... jag kan inte fatta att det är sant. Här sitter vi nu med snö och så känner jag bara så här. Och förut när vi bäddade och höll på så pillade jag lite skåpen igen och insåg att nej, men den där tröjan är ingen idé att ta med mig. För den kanske man bara hinner använda en gång. Då är det bättre att man tar på sig en jacka. Ja, det är det. Mm. Vi ska vara riktigt stränga mot oss själva nu när det gäller att plocka in kläder, tror jag. Ja, stränga. Vi har inte så mycket plats. Får du inte plats, då får du inte följa med. Eller tänker du att vi ska ta in mer kuddar så att vi tar ut kuddar så bara mata kuddar? Jag vet inte, det är ni som... ni kanske inte har sett det, men vi... Jo, jag visade det. Har ju plockat ut kudd. Innekuddarna är borta. Där är lite andra grejer i. Så komforten är inte lika god på huvudet, kan jag säga. Ja, men det är prydnadskuddar. Ja, det är faktiskt prydnadskuddar bara. Eller prydnad. De kan ligga i baken. Ja, under den goda kudden. Mm. Ja, nej men kul om vi kunde få lite tips längs med vägen. Mm. Så vi checkar färdigt våran lyxfrukost här med ost deluxe. Och så tar vi en liten promenad. Vi ska få se vad... men vänta lite. Mm-hmm. Tipserna gäller ju inte bara Tyskland och Frankrike. Det gäller Spanien och Portugal också. Kom med tips. Skriv i kommentarsfältet. Ja, vi kommer nog fråga flera gånger under resan. Säkert. Ja. Det är bra. Jag älskar bra tips. Ja. Mm. Men... vi tar på så går det ut strax då. Ja. Mm. Hjälp! Ojsan! Ojsan! Ja. Vad är det, har kommit 10 cm eller? Oj, ja, vad mycket. Ja, isbitarna. Ja. Men vad skönt att vara ute. Det är riktigt skönt. Solen. Lite i alla fall. Lite. Jag är ute och skottar på pilen. Jävlar vad det bubblar vatten här. Bubblar vatten här, ja. Här är ju en fin restaurang. Som man... de har väl bastu och det här också? Ja, det är ju kallbadhus. Just det.
Ja, där ser jag ju bryggan. Vad hittar du för något? Här kan man faktiskt bara betala. Engångsbad, 85 kronor per person. Okej. Okay. Öppettider 06-22 alla dagar. Betalning med betalkort här då. Vad smart. Men vad... Man var inte inne och titta eller? Ja, du betalar 85 kronor. Ja. Kan vara värt. Det låter som det är någon där. Ja, massage, relax. Nej, men vad mysigt. Här ser man en liten sneak peek. In där. Men det är kanske någon som sitter där inne. Nej, det är inte. Det är själva ute. Man går ut och doppar sig. Ja, okej. Okay. Ja, men då tänker jag väl att vi avrundar den här veckans vlogg. Som vi har varit iväg i Falköping och Osterian och ja, Ulricehamn här som vi står i nu. Och, mm, och lagat mat inne i plåtisen som vi kanske inte hade tänkt från början. Nej. Men det kom ju så mycket snö. Ja. Och vi har ju också gjort ett tryckt lås till oss. En liten extra säkerhet när vi sover inne i bilen så att ingen kan komma in och hälsa på. Nej, men det känns lite tryggt. Ja, även det om det inte det är bombinbrottssäkert, men nej. Lite extra lås. Så ja. Nu sover vi supergott och vi är trygga. Men glöm inte nu att kommentera om ni gillar filmen. Och även släng in lite kommentarer på lite bra campingar och ställplatser på vägen ner nu när vi åker. Och prenumerera såklart nu då när vi snart åker så att inte missa våra roliga filmer. Det kan hända att vi gör mer än en i veckan. Ja, faktiskt. Men prenumerera så hjälper ni oss och stöttar kanalen. Så orkar vi mer för ni ger oss energi. Ja. Och det vi inte hinner filma på resan kommer såklart ut på Instagram. Så där heter vi ju Glamping Explorer och där hittar ni oss med andra äventyr och andra saker. Så missa inte det heller. Men... stort tack för den här veckan. Verkligen. Och så syns vi nästa vecka. Ja, det gör vi. Ha det gott nu. Hej då.